Hej, välkommen till Börslunch på EFN.se. Det är onsdag, börsen är upp ungefär 0,5% och som ni ser så har vi fullt hus här i studion. Mm, och vi sitter extra mysigt idag, jag och Charlotte, och det beror på att Charlottes plats är upptagen. Vi har nämligen Intrum Justitias vd Mikael Eriksson här och dessutom Lindorfs vd Klaus Anders Nysten. Välkomna båda två. Ni har precis landat från USA, varit runt och träffat investerare. Vad är reaktionerna på den föreslagna affären? Nej, men vi kan väl säga så här att generellt sett så har vi mött ett väldigt positivt mottagande för den industriella logiken i affären. Och jag har väl ännu inte hittat träffa på någon investerare, varken här eller internationellt, som har ifrågasatt den underliggande affärslogiken. Så vad får ni för? Får ni några kritiska frågor? Nej, alltså alla stöttar den industriella logiken som Mikael säger. Det som måste vara kritiska frågor är runt valuation och bytteförhåll, naturligtvis. Vi kan väl titta på, ni blir en stark europeisk aktör. Som sagt, ingen, alla gillar logiken bakom affären. Så här ser det ut rent lite siffermässigt. Men som du var inne på, man tvistar om prislappen. Ni på Lindorf värderas till 18 miljarder i den här affären. Om man hade värderat er till sektorsnittet på 14 vid en IPO, då hade ni fått omkring 14 miljarder. Hur ser ni på priset? Alltså, verksamheten är en komplicerad affär. Man måste se på många förhåll. Både EBITDA-multipler, EV-multipler och försovet växt och andra förhåll. Det vi kan säga är att det har varit en lång och intensiv förhandling. Jag tror alla parter var upptatt av att bolagen skulle värderas till fair value. Och det menar jag absolut att dealen representerar. Nu är det de som tycker att det kanske är ni på Intrum som har betalat för mycket. Mm. Så om Linda är förnöjda, vad säger ni? Nej, men det är ju som Klaus Anders säger. Utgångspunkten i det arbetet vi gjorde runt värderingen, det var fair value. Och vi har svårt att se att med två bolag med så underliggande lika affärsmodeller och arbetande i samma sektorer och i samma geografier skulle på sikt ha avvikande värderingar. Så vår utgångspunkt var fair value. Och sen så har vi vänt på både olika multiplar och på PE och så vidare för att försöka etablera det. Och sen i slutändan så var det en förhandling mellan vår styrelse och Lindorfs ägare som resulterade i utbytesförhållande. Och vi upplever att det utbytesförhållande som ligger för aktieägarna att ta ställning till nästa vecka, det representerar fair value mellan de två bolagen. Berätta lite om vad ni vill göra framöver då. Vad är den industriella logiken? Hur bra kommer det här bli? Det här är ju två bolag som har känt varandra under lång tid. Lindorf har lite över 100 år och vi är knappt 100 år på nacken. Vi känner varandra väl. Men under åren så har det faktiskt utvecklats mellan Lindorf och Intrum Justitia. Två bolag som faktiskt kompletterar varandra på ett fascinerande sätt runt om i Europa och också i de olika tillgångsklasserna. Så vi ser ju stora förutsättningar för att bygga en väldigt stark enhet som kommer att kunna ta del av den tillväxt som finns i marknaden framgent. Jag är helt enig med Mikael. Det är en dream come true för oss i vart fall, som ska skapa en fantastisk nytt sällskap, ett nytt bolag till det bästa för aktionärer, för kunder och inte minst också gäldenärerna. Och jag kan ju dela med er att den feedback vi får från marknaden är fantastisk god. Ett exempel är ju att vi ser att väldigt många av kunderna våra önskar inte bara ha en lokal partner inför det vi kan leverera av tjänster och produkter, men en paneuropeisk partner. Och ingen är bättre ställt än oss att leverera på det. Ni får en stark marknadsandel, inte minst i Norden. Bara lite kort. Finns det några utmaningar med konkurrensmyndigheter i den här affären? Vi ska ju prövas av konkurrensmyndigheterna i Bryssel och det är en process som vi påbörjar. Men det är klart att vi hade inte gått in i den här om vi inte hade en tro att det skulle kunna gå igenom. Och vi känner väl att också från båda styrelsernas perspektiv ett starkt commitment till att kunna hantera det här. Och vi tror att vi klarar det i en fas 1-prövning i Bryssel. Det fina är att vi har komplementära verksamheter. Där som Lindorf är stora är typisk Intrum mindre och vice versa. Det betyder att det är en flott komplementär affär. Niklas, det är ju stämma den 14:e, så om en vecka ungefär. Du hade någon fråga kring det? Nej, det är ingen fråga. Det är mer att den är väldigt blankad, Intrum-aktien. Och jag kan ju tänka mig att de som äger aktier i bolaget vill rösta på stämman. Så att jag tror det kan bli ett rörigt här inför denna stämma. Att det kallas tillbaka aktielån. Ja, det är möjligt. Du är mer trader än vad jag är, Niklas. Men jag kan ju säga så här, va, att den kortpositionen på börsen är ungefär 10 miljoner aktier. Och vi har väl en daglig omsättning på 200-300 000 aktier. Så det är klart att det skapar en komplexitet naturligtvis, va, som har sin bäring på kursen. Vi får önska er lycka till om en vecka. Tack så mycket. Tack för det. Tack för att ni kom. Vi ska gå vidare idag med, eller nämligen Kinnevik, att vd
Lorenzo Grabau avgår med omedelbar verkan. Vi har nu med oss vår reporter Linda Wikström direkt från presskonferensen. Linda, hur var stämningen där borta? Ja, stämningen här i Kinneviks huvudkontor i Gamla stan, det var väldigt inövat måste jag säga. Jag tror det var så inövat som det kan vara när man ska leverera ett besked som känns ganska både dramatiskt och oväntat och kanske inte helt roligt att leverera. Styrelseordföranden Tom Boardman, han gick lite som katten runt het gröt. Han inledde med att förklara vilket fint bolag Kinnevik är och hur öppen man är för förändringar. Och med det ville han bädda för det här beskedet att man hade tagit så plötsligt beslut om att vd sedan 2,5 år Lorenzo Grabau skulle få gå på dagen. Och det hade gått till så att igår hade man haft ett litet, som man beskrev som ett någon sort av ett förmöte inför det ordinarie styrelsemötet som hålls just nu faktiskt här på huvudkontoret. Då hade det här styrelsen för Kinnevik som har 61 miljarder i börsvärde, som har 35 stora bolag varav Zalando och Millicom är de största innehaven. Då hade de suttit och diskuterat vad är det för vd vi behöver egentligen. Och där och då hade de kommit fram till att jo, men det är en vd vi behöver. Den vd vi behöver är en som har operationell framförallt och som har koll på marknad, teknik och teknologi. Och där och då också hade man tänkt sig, vad har vi för vd då? Nej, men vi har inte en vd som svarar upp mot de kraven. Vi har en vd som har en bakgrund i bankvärlden som är något av en, då vet inte hur de uttryckte sig, men vad han har gjort är att han har städat Kinnevik mer. Och då kommit fram till, som man beskrev det plötsligt, att nej, men vi kan inte ha kvar den här vdn, och då gått och meddelat honom detta. Tack för de orden, Linda. Vi får pratas mer senare ute på kontoret. Ja, mina herrar, välkomna hit för att säga igen nästan. Tackar. Någon kommentar kring det här som hände med Kinnevik idag? Det bestående minnet av Lorenzo är väl att han lyckas bli osans med de här Rocket Internet-bröderna Sandberg. Okay. Jag vet inte om det är han som gjorde det eller inte, men det är något som var väldigt omhullat innan och nu inte existerar på samma sätt. Ingen kursreaktion idag. Vi får se vad det blir sen. Vi ska fortsätta med ytterligare en av dagens nyheter. För idag så rapporterade Clas Ohlson fantastiskt fina siffror. Aktien är upp rejält. Och det är ju kul därför att det här är en av Anders favoritaktier. Du tror att det är dags för den här? Ja, jag gillar Clas Ohlson och nu var det framförallt försäljningssiffran för november som var betydligt starkare än väntat. Resultatet för den 3-månadersperiod man redovisade, den var ju faktiskt lite sämre än de analytikerförväntningar som fanns. Så att, men som sagt, det var nog den starka novembersiffran framförallt som lyfte aktien. Plus att aktien är ganska nedpressad och har varit det sedan en tid av några olika saker. Vi kan titta på aktiekursen, för att du bad oss lägga in aktiekursen också mot dollarkursen. Och där kan man ju se ett visst samband kanske. Men... Ja, det kan vi framförallt se under sedan i våras egentligen när dollarn har stärkts, inte minst nu under hösten också här framförallt. När dollarn har stärkts rejält så har då Clas Ohlson-aktien gått riktigt dåligt både i absoluta tal och jämfört med börsen i övrigt. Och en orsak är att man har stora inköp i dollar och sen säljer man då i svenska kronor och norska kronor till stor del. Det är ingenting som du äger, Niklas? Nej, det gör jag inte. Har du inte gjort heller? Inga planer eller? Nej, jag gillar varken affären eller aktien. Okay. Men måste man då ha en uppfattning om dollarkursen för att veta att nu är det dags att köpa Clas Ohlson, för nu har dollarn toppat här, eller? Jag tror inte att det betyder så väldigt mycket på lång sikt, för att som de säger själva så har de historiskt varit duktiga på att parera det genom att lite ändrade inköpsmönster, genom ändringar i produktsortiment och sådant. Så att jag tror inte att det spelar så stor roll på längre sikt. Ja, vi har pratat en hel del om hur cykliska bolag har blivit allt mer populära och Niklas har tagit med den här grafen som visar relationen bank mot verkstad och den är på 5 år. Vad vill du ha sagt med den här? Nej, att bankerna har gått väldigt bra men att det är också en ganska stor cyklikalitet i åren mellan hur man värderar. Men nu har ju bankerna gått väldigt bra även om det dippat lite på slutet. Men det känns som att nu med Trump-rallyt vi har och allting så blir det väl cykliskt då som går. Ja, det är väldigt populärt nu. Man märker de flesta som är här, de snackar positivt om verkstad känns som. Ja, stor omställning bara för jämfört med hur det var i våras. Ja, absolut. Men det har gått väldigt fort så man undrar, är det för sent att hoppa på eller kan de här trenderna fortsätta länge?
Det kan de fortsätta länge, men det är ju, i det korta är det ju långt gånget. Så att det borde ju ta en paus. Så det är väl kanske någon vecka till. Och sen så brukar det, folk börja positionera sig för nästa år. Och då kan det ju bli andra aktiemöjligheter. Anders, du har också med dig en lång graf på 5 år. Och då ville du att vi skulle ta ut Trelle, Atlas, som har gått jättebra, medan Sandvik och Volvo laggar efter. Det här är på 5 år också, som sagt. Ja. Man kan ju se att Sandvik där längst i botten har ju för sig haft ett väldigt starkt senaste år. Ja, Volvo senaste veckan. Ja. Nej, men här ser vi då skillnaden mellan de företag som kanske uppfattas som de, ett par av de mest, eller bäst skötta företagen i sektorn, Atlas Copco och Trelleborg, medan de då som av olika skäl har haft problem under senare år. Och nu pågår det ju rejäla förändringsprocesser både inom Volvo och Sandvik, som båda har en förhållandevis färska vd som är också ett stort förtroende på marknaden. Och, så du tror gapet kommer stängas lite grann om man tittar några par år framåt? Jag tycker att det finns förutsättningar för att gapet kommer att stängas. Ja. Eller kanske inte stängas, men, alltså, nej, men kommer minska i alla fall. Minska, ja. Absolut. Håller du med, Niklas? Ja, men jag tycker kanske inte så 5 år i normalt sett i mina vyer. Så att, jag tycker sen Björn Rosengren kom till Sandvik så tror jag den aktien har gått bäst faktiskt av alla de där. Och han verkar göra ett väldigt bra förändringsarbete, så att, och den har nog mer att ge, absolut. Jag hoppas att det inte tar 5 år innan gapet har minskat. Det kan nog hända en del redan under 2017. Bank och verkstad är ju stora sektorer på Stockholmsbörsen. Mm. Det är ganska högt värderat. Mm. I allmänhet, var står en sån här trading-kille som du just nu? Allt känns dyrt. Allt känns dyrt? Ja, det tycker jag. Vi är uppe, men allt som är känns dyrt kan alltid bli mycket, mycket dyrare. Mm. Det vet man också. Men det krävs nog att analytikerna får med estimaten nästa år. Vi börjar ju alltid varje år högt upp och sen så jackar vi ner det. Och det har vi sett nu också, den trenden har jackats ner lite grann. Vi ska upp 5-10% och sen så jackar vi ner till. Men det känns ju som nästan alla säger att ja, det är dyrt, men det kommer nog fortsätta ett tag till. Ja. Vad är det som ska få börsen att lugna ner sig då? Börsen är inte så rationell just nu. Så att, jag menar, hade du sagt att det skulle haft Brexit och Trump skulle bli president, hade du sagt det i maj? Mm. Och sagt att börsen skulle gå upp rätt mycket på det. Mm. Hade det blivit idiotförklarad. Så att det är inte rationellt. Och vi köper aktier för att räntorna är låga efter Brexit. Och sen blir vi glada att köpa aktier för att räntorna ska upp efter Trump. Det verkar finnas mycket pengar. Och det är väl centralbankerna som har initierat det. Okay. Och vilka vägar de tar in på börsen, det vet man aldrig riktigt. Det finns en aktie där faktiskt estimaten har tickat uppåt lite grann, och det är en aktie som Niklas gillar, och han har lagt in den i en graf med lite amerikanska konkurrenter. Det är Dometic, den ljusblå, och tillsammans med Thule så har de gått riktigt lika bra som de amerikanska konkurrenterna. Och som sagt, där är det ändå en ganska fin estimatkurva. Bra organisk tillväxt. Ja, och svenska analytiker har väl en väldigt låg tillväxt på Dometic, och de har 60-50% av försäljningen i USA. Mm. Och vi ser ju alla hur dollarn går, och vi såg ju där hur deras konkurrenter i USA går. Så jag tror det där kommer upp revideringar. Jag såg att de här Thor Industries, som var de som hade gått bäst, de kom i rapport förra veckan tror jag, och sa liksom att 2017 kan bli det bästa året sedan 70-talet. Och kom dessutom bättre än väntat. Och ändå har liksom inte Dometic hängt med riktigt. Nej, det var ju en stor placering, och det var då vi gick in i aktien. Och då rensade man ju också ut de gamla ägarna, så nu är det inget PE-bolag kvar. Men det var ändå en över 5 miljarder transaktion som gjordes. Mm. Så det blir ju lite volymsjukt ett tag efter det. Vad säger du, Anders, om den här? Dometic är ju liksom inom en segment som människor också gillar. Mm. Nej, men de här långsiktiga trenderna mot människor vill lägga mer pengar på våra fritidsaktiviteter, och det är ju trender som gynnar både Thule och Dometic. Och jag tycker båda aktierna är långsiktigt klart intressanta. På tal om Dometic så ryktas det om att de skulle ha fått någon ny stor långsiktig ägare. Det har hittills inte kommit fram någon som har signalerat eller flaggat för ett större innehav, förutom då Robur, men det var nog inte den typen av ägare som man tänkte med. Och det är lite spännande också vad som händer där i ägarbilden, alltså, i och med att bolag, det är i någon mening ägarlöst just nu. Mm. Ja. Igår var Erik Hermansson här. Han talade varmt för förvärvande bolag. Tyckte inte att det fanns vissa förvärvande bolag som hade fått rätt värdering. Ett som faktiskt har fått en rätt fin värdering är Volati. Men det är ett av de stora innehaven i Niklas portfölj. Han har med sig en graf över den fina tillväxten.
Det här ser ju fantastiskt ut. Det är ju inte liksom framtida tillväxt, utan så här bra har man växt. Och sen så har du också en på hur stark och stabil marginalen har varit. Så att du tycker det här är helt befogat, att man är så hyfsat högt värderad ändå? Ja, en bra företag brukar ju tyvärr bli dyra ganska snabbt. Och just i det här fallet så har vi ägt preferensaktien sedan den noterades. Så det har gjort att vi har följt bolaget och haft regelbundna möten med dem och blivit väldigt imponerade av det de levererar. Både de gamla som i ledningen, men också den nya ledningen har högsta förtroende för. Så att jag tror att eftersom den är lite lägre market cap än Indutrade och annat, och Indutrade står inför ledningsförändringar, så kommer de här vara helt rustade för att göra de bästa förvärven nu, åtminstone några år framöver. Håller du med, Anders? Man ska betala dyrt för det som är bra. Volati har ju en fantastisk historik, så att det är berättigat att betala ett högt pris för den aktien. Och sen tycker jag att den här typen av aktier är ju väldigt intressanta för inte minst lite mindre aktieplacerare som får liksom professionell hjälp att göra förhoppningsvis bra investeringar. Vi pratade om det i Börsen igår, de här förvärvsbolagen. Ja. Och där var ju Indutrade och det var Adtech och så vidare. Och den passar ganska bra. Vi hade inte med vår dator i den, tror jag. Men det är väl den typen av bolag som den får en högre värdering eller en premie, man ska kalla det för. Ja. Lifco också. Det var kanske med där igår. Ja. Ja, imorgon är det idag är det 7 december. Imorgon kommer Jan Hernander och Mattias Sundling, men nu avslutar vi med dagens lucka. Vilket investmentbolag sålde det industriföretag som en gång låg på den här tomten?